Är du en liten spelare, en liten aktör, kom ihåg det. Du är agil, det är det som är din styrka och det är precis så vi har jobbat med HubSpot och faktiskt kommit in på helt andra konton som vi aldrig skulle kunna komma in på annars. Månresan, det handlar om, att jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet, allt jag äger, Blocket, för att bygga på den här drömmen. För ett par år sedan så skrev jag ner 10 kunder, drömkunder, som jag skulle vilja börja jobba tillsammans med. Och Quinyx var med på den listan. Och det är ju så att du som har följt den här vloggen vet ju att jag startade i en källare mellan ett sop... Jag startade i en källare mellan ett soprum och en vinkällare där vi hade vårt kontor. Och jag hade ju ingen byråerfarenhet tidigare och vi gick ut och vi knackade dörr och vi kallringde och vi jobbade ett par år och till slut så kände jag att vi började landa i ett segment där vi hade väldigt svårt att komma vidare och ta större affärer. Och där någonstans så såg ju vi en ingång med HubSpot. För att HubSpot började få grepp på den europeiska marknaden och i Skandinavien. Och då valde ju vi att fokusera väldigt mycket på tekniken kring HubSpot. Och det gjorde ju att vi började skapa oss en position. Vi hittade en nisch. Och det var den här nischen som gjorde att vi började kunna komma in på en helt annan målgrupp med kunder och Quinyx är en sån kund. Så det är ett tips som jag så idag känner som att jag verkligen vill dela med mig av. Att fundera på vad du kan specialisera dig på. Där du kan bli riktigt duktig så att de här kanske drömkontorna som du har. Där det finns andra företag som ligger och blockerar dig. Vad kan du göra för att ta dig in på de kontorna? Och där tror jag det är väldigt viktigt att vara innovativ och bli en disruptor. Det är ett slitet ord, men det är ju så att de företagen som sitter på de stora kontorna, de har ju många gånger i den tiden vi lever i nu väldigt svårt att svänga snabbt och byta inriktning. Det krävs kanske flera styrelsemöten och strategiska beslut för den typen av företag att kunna gå ut och gripa de möjligheterna i de här teknikskiftena som sker i det digitala idag. Så att är du en liten spelare, en liten aktör, kom ihåg det. Du är agil, det är det som är din styrka och det är precis så vi har jobbat med HubSpot och faktiskt kommit in på helt andra konton som vi aldrig skulle kunna komma in på annars. Är jäkligt nöjd med arbetet med samarbetet. Och som sagt, slutresultatet. Top notch. Så skål för er och Quinyx nu. Så ja, lanseringsfest. Och det här är avsnitt nummer 87. Och jag heter Mattias Grönborg. Och du tittar på Månresan. Nu ska jag gå ut och vinna i pingis igen. Software as a service is my type of party. 5 more hours, we're just getting started. Tack så jättemycket. Tack själva. Okej, vänta. Kommer du springa hit? Mattias. Ja, exakt, jag springer hit. Okej. Vänta, borde inte alls stå på en sida? Nej, men vi springer bara. Klockan. Är du på väg på, Linda? Linda checkar ut från lanseringsfesten. Här kommer Stockholms krispaste projektledare. Vilket projekt du har dragit igen? Eller hur? Ja, vi, men... Du är ju projektledare. Sen har vi ju haft andra människor som har jobbat på andra roller. Tycker du ska ta till det? Men så här.
I lite andra videoleveranser och då drar jag direkt ut på tiden. Håller på att bli överkörd av en cykel nu, David. Cyklisten hängde på plingan och såg att David gick där med filmkanonen.